Låt mig gå, låt mig gå. Jag kan inte gå, kan jag nog nu? Ej. Ska det hänga med, Andres? Ja. Vad ska vi göra? Vi är superlägi. Kör till den gula. Jag gör det. Jag har ingen grej. Inte jävla. Vad ska ni göra då? Vi ska till cargo ship. Mm. Aha. Vi ska till... Nej, jag ser Simon. Hej. Ring 112. Varför? Nej, inte du. Hur ringer man? Jag ska swatta dig. Jag fixar. Ja, nu slutar det gå så jävla laggig. Det var stor stil. Är det jag som står till? Nej, Simon står still. Ja. Jag ser det på streamen. För att vi måste ha en polisbil. Nej, det kan bara gå så. Okej, de kommer nu. Var är de? Jag hör dem. Var är de? Chilla. Vad fan är polisen? Chilla. Du var det sämsta stället att stå på. Stå här. Där, bakom oss. Perfekt. Varför skjuter ni inte bara någon så jagar polisen ner? Ja, ursäkta, kör vi. Kan jag hoppa in i bilen då? Nej, just det. Hey, Andres, hur stänger man och hur tutar man? E. Så. Eller? Ja, det var det. Vad skulle vi göra här? Jag vet inte, vi skulle gå på något cargo ship och sen göra någonting. Ja, fan, ni kommer fejla. Jag tror ni måste göra stealth på den. Och om inte ni gör det så kommer ni få följt med folk med här. Okej, hur gör man stealth? Ta på dig masken. Ja, det är... måste ju gå så där sakta. Ja. Nej, jag tror att hämta någonting. Ja, är det så det? Vi fick det enkla. Men det är massa, det är folk där. Det kommer ju... Ja, men kollar man på så här. Jag är helt blodig. Så ska jag gå in här i polisstationen. Ja, vad ska vi göra här? Jag vet inte, vi ska gå på det här skeppet, men hur sjutton ska vi göra det då? Ska man döda de här, Simon? Jag vet inte, vad står det? Go to the container. Ja, gå till containern då. Men det är folk... den är i skeppet. Ja, ni ska gå ja det är folk framför som står vid trappan här, ska vi döda dem då? Ja, ta er silence pistol. Okej, okay, de hittar oss. Ja, oh, well. Då måste ni mörda alla helt enkelt. Mhm. Hej, vi fick den enkla, ja. Jag trodde vi skulle bli jagade på lite nät. Ja, fuck. Jag kan stay. Jesus. Ja, du börjat attackera dem. Ja, oh, fuck. Jag dog. Ja, jag tror inte vi... Man måste nu vara typ ställt. Men ja, det går väl. Nu får gå. Nu är jag på skeppet någonstans. Hej, dog du? Mm. Varför förlorar inte vi ett liv? Jo, eller jag vet inte varför. Det står nu att vi har noll. Jaha. Team lives. För det står för mig fortfarande ett bara. Ja, jag vet, men det kanske är per grupp då? Ja, kanske. Mm. Ja, du har inte mer. Mm. Well då. Jag beställer. Okej. Okay.
Han skjuter dem. Nej, de är odödliga ju. Eller hur? Typ skitmycket folk. Ni måste träffa dem i hubbe. Jag har ingen sniper. Jag borde köpt en sniper. Gör så att det blir pölar. Det är en, två till vi ska dö, tror jag. Okej, okay, börja. Det räcker med ett skott, kolla. Det är någon som är fortfarande villig. Nej, de har en bil här åt oss. Jesus fucking Christ. Då kan... Nej, got damn it. No. Crazy unicycle dog. Ja. Vi måste ju stealth mode alltså. Ey, vad hände, oh, vad hände med vår grej? Vi gjorde typ klart allt. Ey, vi var precis där. Man kan inte göra en pick up. Pick up. Tryck på page up. Jag råkar spränga oss. Jag tror inte det är så smart att använda bomber. Ja. Okay, oh. Ni har väl ett liv kvar nu bara, va? Hur vågar ni lita på mig? Nej, gör du! Vad hände? Han är... Han försvårar allting för oss. Jag kan paja den här också. Skynda, förstör den. Har du gjort pölar? Det måste jag pölar. Ej! Popo! Varför Popo här? Vadå? Polisen! Ser du polisen där? Ja. Vad gör han här? Var du jagad? Nej. Jag kommer svänga runt och chilla. What the fuck? Han är bara efterbliven. Ser du på er? Han tutade. Han ville att den parkerade bilen skulle flytta på sig. Ska jag skjuta? Ej, och! Ej, jag fick platinum. Nörd. Vad nörd. Aj. Okej, kolla nu. Vi är alla coola. Förutom Pedro. Ni är inte coola. Bokläder. Det minns ju farligt. Ja, ej, vi tar varsin bil. Nej, skoja. All right. Ej, vi hade behövt en bra bil, tror jag. Ja, men jag har den blå. Ja, men skottsäker. Ja, det är sant. Ha det, bitches. Super laggy for me, oh my god. Ja, jävla, hon laggar oss mycket. Ja, jag laggar jättemycket. Du har ingen SSD, det är därför. Ej, min laggar också oss mycket. Ej, jag spelar i 2D. För du har ingen... Det är så laggigt så det är som att bilen flyger. Coolt. Ja, min bil flyger hela tiden. Du skulle sett Andres bil här om dagen. Ja, ej, jag såg. Jag flippar. Ej, jag flyger. Ja, nu flyger. Vad ska du göra? Ska du också gå till läder? Ja. Ja, kom då. Nej. Jag kommer... Ah. Fan, gör ni kommer dö oss många gånger. Nej, vi får bara dö två gånger. Ja, men ni kommer dö. Jag tror vårt uppdrag är enkelt.
Okej. Okej, jag har på mig min mask. Säg det, men det är så jävligt. Ja, vi ska bara döda han. Han får inte rymma. Upp för allt. Hela vägen, Jokre. Okej, vi har sniper tror jag, eller? Ja. Alltså, vi ska också typ göra sniper för mig. Men grejen är att vi måste sen springa ner och hämta grejerna. Och det där det går kaos. Men jag har ingen sniper. Det är därför det är bra vi har Kuruman. Okay. Prosecute. Hörde du? Nej. Vi får inte skjuta förrän de har gått ut ur bilen. Fuck, jag måste gå på toa. Är om vi lägger en bomb då? Okej, okay. Two shots, two kills. Jag tar han till höger, du tar han till vänster. Vem ska vi skjuta? De där nere, ser du dem? Ja. Jag tar han i den bärsa kostymen, du tar han andra. Ja? Ja. 3, 2, 1, skjut! Det är coolt. Nu då? I'm lagging everywhere. I'm lagging. Nu ska vi gå och ta dokumenten. Men det här, det jobbiga börjar. Nu är det jobbiga. Hey shit, fuck! Ah. Hey, Okej, jag går in i Kuruman då. För Kuruman är... Hur fan går man ner för trapporna? Var det inte jag som knuffade ner dig? Nej. Så. Nej, har det med er eller för det? Jag var mina sticky bombs. Nej! Du får inte, nej just det, bra. Vi är i Kuruman, du får inte använda sticky bombs i Kuruman. Fuck. Får de inte plats? Nej. Nej, det är för små fönster. Au! Varför kör du mot trafiken? För jag är cool. Silence, alltså jag fattar inte. Jag håller in... Man håller in tab och så kollar man. Det står i mitten på hela den cirkeln. Mm-hmm. Det står... Står det no attachment eller står det typ... Det står double action revolver. Okej, okay. Du kan inte ha silence på den. Du måste byta till en pistol. Vilken är det då som är där? Jag kommer kolla vad Biggis gör nu. Är det mer vi kan skjuta från det här hållet? Nej. Nej, jag tror inte. Fan kommer han in. Eller i för sig, vad gör jag? Ska jag gå på toa? Snö. Kommer han in här? Nej. Vad gör ni? Vi ska döda de här. Jag fattar inte vad den här vakten är. Nej, jag går också runt i cirklarna, men den kanske är här nere. Det är nog någon här nere kanske. Eller? Det är där igen. Nej, men det... Coolt. Det är lugnt nu. Vi behöver inte ta hans sista. Mm-hmm. För jag tror han... Han vi ska dö upp för trapporna här bara. Ja. Så. Ja, det var allt. Hej, dödade ni alla? Ja, det var det slaget vi skulle göra. Leave the area. Ja, exakt. I'm leaving the area, I'm leaving. Hur ska du gå ut? Ja, där är jag. Hallå! Spring. Ej, kommer polisen jaga oss nu? Oklart. Är ni med på nyheterna? Heist setup. Nej, det var kanske bara ska lämna. Det är nog inget mer. Så, det är... no. Yay! Ja, det var bra. Men du kan ju ge de här fattiglapparna lite mer. Nej. Right. Hej.
Man får inte välja ju. Nej, för du är fånge. Nej, här är den enda svart också. Du menar, förlåt, vem är det som är rasist nu? Det var Simon. Det var han som gjorde lagen. Jag frågade, vem ville vara polis och vem ville vara fånge? Andres var den första som sa att han ville vara polis. Oh shit, okej, jag är ready nu. Jag gillar det potential cut. Nej, det här kan man inte förlora pengar på. Jesus, det kommer inte lyckas göra. Hur går det för dig, Sammy? Jag är framme vid flygplatsen. Mm. Nej, vad gör jag? Aj, aj, aj. Hej, åk bara. Den här är inte snabb ens, eller? Det tar ännu längre tid. Nej, vi byter bil alltså. Jag orkar inte. Eller så med. Åker du bara. Det går så långt. Krockat. Kolla, en vanlig Audi snabbare än den här. Kom du så på. Hej, jag gick upp i flying. Jag är bäst nu. Oh. Jag hatar att flyga. Är inte du redan högsta på flying? Nej, 600 är jag på nu. Jag måste göra fake ljud. Ja, just det, du har inget ljud. Varför inget ljud? För att jag kopplade in PS4-kontrollen och sen så kraschade spelet. Mm. Och sen så glömde jag byta utgångsljudet till mina hörlurar. Snö. PS4-kontrollen har någon inbyggd grej som lurar Windows och säger att det är högtalare där, bara så du vet. Men de funkar inte. Varför? Är det kontrollen bajs eller? Så, nej, det var kontrollen som lurar Windows och säger att det finns högtalare här. Så, det är som när du kopplar in en ny ljudgrej på Windows så sätter den automatiskt som primär ljud en gång eller utgång. Ja, exakt. Och sen är det startar. Varför är det meningen att det ska vara ljud på kontrollen? Ja, för att det finns en högtalare på kontrollen, men den funkar inte med Windows. Aha, ja, men det var ju bäst. Jag är en kilometer ifrån. Och sen om du startar, vad heter det, ett spel, när du, då går det inte byta sen ljudutgång. Nej. Man måste stänga av spelet och byta och sen starta om det. Natalie, har du rocket launcher? Eller homing launcher? Nej, är du blind? Vad gör du? Jag kunde inte köra. Han skulle prata med honom. Nej, jag har sniper. Det gör ingenting. Kan vi tuta det? Okej. Nej, det har jag inte. Men jag ska ta någon chopper nu och flyga. Ja, gör det. Just det. Jag slår Pedro. Den är jättelångt bort där, jag skulle tagit en bil. Just det, gå. Och allt. Det är vad Anders vill, du har haft roligt ett liv. Ja, vi failar nu. Skynda Nathalie, skynda! Hej honey boo boo, hej honey boo boo! Oh shit, okej. Okay. De kommer. Vi failar. Du dog. Gjorde jag något? Ja. Oj, shit mannen. Oh, nej. Oh shit, vad hände? Jag dog. Jag ska köra på dem nu eller? Testa. Hej, vad hände? Bussen gick sönder. Hur? Den caught fire. Hur lyckas du med det? Hej, jag dog. Jag ramlade ner.
på andra sidan stängslet. Fuck. Ja, men spring upp för trapporna. Vänd. Ja, jag håller på. Ja, det kommer bli vajt då. Ja. Nej. Vad händer nu då? Han gick ju ramlade ner. Du skulle bara gått upp för trapporna där. Ja. Okej, du träffade han en gång. Kom då! Okej, jag tror han sprängt. Jag tror han sprängt. Vad händer? Ja, men nu kommer det igen. Shit! Vad händer? Han sköt mig ändå! Jag brinner nu. Har vi någonting? Ja, så. Fuck! Jag precis fick honom! Åh, jag sköt upp precis ner honom. Okej, gå till Sandy Shore. Vad fan är Sandy Shore? Ja, vad fan är det? flygplatsen, närmaste flygplatsen. Det är väl en av er som kör, den andra kan gå in på kartan. Där tror jag det. Där ligger det så. Men yes, vi behöver inte göra något mer. Nu ska man bara se till att inte dö. Nej, vi måste vänta på dem. Vadå? Get in Velum. Vem är Velum? Jag är flygplanet. Men jag var ju tvungen att göra evasion hela tiden. Så jag är mitt ut ingenstans. Jag är på väg nu. Och om ni kan komma till flygplatsen så tror jag det ska gå. Biggis, var det flygplatsen? Vi är på flygplatsen. Ja, den är mitt ute i öknen. Ni är jättenära där. Det är alltså typ bara över stora vägen och sen är det där. Vi har 6 stjärnor eller 5 stjärnor. Ja, men kör runt lite då och undvik och så kommer jag. Ja, vänta. Jag ska bara undvika pansarvagnar och sånt. Har ni pansarvagnar? Jag har inte pansarvagnar på er. 5 stjärnor är inte pansarvagnar. Det är GTA San Andreas. Ja. Okej, okay, jag ser... Vad fan är ni? Okay. De är rakt fram. Flytta på dig, polisjävel. Jag kommer landa på flygplatsen när som helst. Okej, okay. Jag vet inte vart flygplats. Är det här eller? Nej. Fan, jag ska inte markera. Vänster. Ja. Vänster. Sen vänster. Nej, jag tror du ska ta vänster. Vänster. Nej, ta vänster. Igen. Ta vänster, nej. Bror. Du kunde inte vänster. Du kan väl se på den lilla kartan, oss blåa. Ni som är blå här. Typ ett flygplan och en helikopter, vi är här. Mot flygplanet, där är de. De är över den nu. Har du landat? Okej, de är inte ens, ni är inte ens här ju. Ja, ni kommer där borta. Ja, där är flygplatsen. Tror jag. Ja, jag måste. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har också 5 poliser efter mig. Och jag vill inte riktigt gå ner mer, men... Sväng höger bara. Ja, sväng in flygplanet. Här, kom. Vi kan skada varandra. Lägg ner den. Är jag på väg åt rätt håll? Jag vet inte. Alltså, jag kan inte pausa för Andres och Pedro håller på här. Vi kan inte döda. Han kommer döda oss med den, men vi kan inte slå ihjäl varandra. Vi kör samma heist. Nej, jo man kan. Han kan spränga oss, det kan han göra. Ja, du är på rätt. Är jag nära? Ej, jag tappar 2 HP. Inte alls. Den gula puppen försvann. Aha, ja, nu gör det någonting. Vi är klara. Aha, jag fattar inte vad som hände. Jag fattar inte vad som hände.